29. 29. U restoranu 1. På restaurang 1. Da li je stol slobodan? Är dette bordet ledig? Molim vas, htjela bih jelovnik. Kan jag få se på menyn? Što možete preporučiti? Vad kan du anbefale? Rado bih pivo. Jag vill gärna ha en öl. Rado bih mineralnu vodu. Jag vill gärna ha mineralvann. Rado bih sok od naranče. Jag vill gärna ha en apelsinjuice. Rado bih kavu. Jag vill gärna ha en kaffe. Rado bih kavu s mlijekom. Jag vill gärna ha en kaffe med mjölk. Sa šećerom, molim. Med socker, tack. Htjela bih čaj. Jag vill gärna ha en te. Htjela bih čaj sa limunom. Jag vill gärna ha en te med citron. Htjela bih čaj sa mlijekom. Jag vill gärna ha en te med mjölk. Imate li cigarete? Har du cigaretter? Imate li pepeljaru? Har du askebeger? Imate li vatre? Har du fyr? Nedostaje mi vilica. Jag mangler en gaffel. Nedostaje mi nož. Jag mangler en kniv. Nedostaje mi žlica. Jag mangler en sked.